Fotboll 11 mars 2018 klockan 10.39. Kaosscener utspelade sig på London Stadium. Då släppte Burnley in barn till avbytarbåset för att komma undan våldet. Att säga att det var kaotiskt på London Stadium under matchen mellan West Ham och Burnley igår skulle vara en underdrift. I samband med 0-3 förlusten mot Burnley rann det över för en del supportrar som under flera tillfällen svarade med att rusa in på planen. Innan matchen tog slut hann hemmalagets Marko Arnautović och Mark Noble brottas med supportrar samtidigt som lagets klubbledning lämnade arenan under stort säkerhetspådrag. En familjesport det var överlag inte mycket att jubla över, men nu hyllas Burnley stort i sociala medier för sitt agerande under tumultet. Bortalagets spelare släppte, mitt i allt elände, ner ett flertal unga West Ham-supportrar som fick sitta på avbytarbänken för att komma undan våldet, bra gjort av Burnley, skriver tidigare storspelaren Gary Lineker på Twitter. Fantastiskt gjort, det här är en familjesport, säger PL-profilen Robbie Savage i BT Sport. Se fler höjdpunkter på viasatsport.se och matcherna live eller 48 timmar i efterhand på viaplay.se 11 mars 2018 klockan 10.39.